Hej! Det är jag, Fubbick. Fruktansvärt trevligt. Det är så här att ni ska faktiskt göra så att ni ska prenumerera, gilla, kommentera och följa Leffe och alla oss galningar. För då blir vi så jätteglada. Och det är viktigt nu. För det är ju julafton snart. Och då ska man vara snäll. Och det är viktigt att man tänker på en grej då nu. Och det ska jag ta och berätta om idag. Detta är faktiskt mycket, mycket viktigt. Och det gäller att alla fattar vad man gör för något. Det är så här att jag ska prata om eldsäkerhet. Och det är viktigt att det, allting funkar som det ska. Och det är så här då att man har ljusen här. Det är viktigt att man måste blåsa ut dem och sånt när det börjar brinna. För att annars så brinner det i hela huset och då försvinner alla ljudklapparna, ljudgrånen och allting bara försvinner. Så jag ska tända den här. Nej, högsta koncentration här, annars så går det riktigt pipsvängande kan jag säga. Så. Så. Det var jättefint. Och så ska man då vänta på att det ska börja brinna då. Så ska man ta det mycket försiktigt. För annars så kan det gå riktigt åt helt tycke. Och det är ju så också att man ska... Vad var det man skulle göra? Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var. Oj! Oj, sen! Oj, jag börjar brinna här i bordet. Oj, aj! Oj då. Det brinner här nu. Vad var det nu man skulle göra? Jag glömde. Fan vad det var. Vad var det man skulle göra? Det brinner ju överallt här nu. Det var... Och fan, jag luktade sticks i hjulet. Det brinner! Vänta, nej, jag måste ringa till någon. Fan! Hallå, svara! Ja, hej! Det är Fubbick, jag måste ha hjälp här när det brinner! Vänta lite! Nej, ner på det! Det ryker här! Ja! Oj! Hallå! Det har nått på! Vi har... vatten! Oj, hej! Det var inte riktigt så här det skulle gå till. Hoppsan! Oj! Ja... ja, då vet ni hur det funkar när det börjar brinna. Man får jättemycket panik och man vet inte vad man ska göra. Och sen så kommer man få det fantastiska idén att man ska använda vatten. Bara släcker man elden. Ja, det var det. High five. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera och allt det där. För det är viktigt. Och ja, så ses vi någon annan dag. High five. Detta var roligt.